God morgon hörni och välkomna till en ny vlogg. Alltså min röst har helt försvunnit. Ted är jättesjuk så att jag var vaken hela natten. Nu har Buster honom och jag ska göra lite frukost och dona för att Todd har karate klockan 9 och sen att in till ballett. Och sen har vi lovat dem att åka till världens största godisaffär. Jag har också jätteont i ländryggen. Men efter jag har fått barn så har jag liksom jätteproblem här i de här kulorna typ. Att jag bär väl Ted på den här sidan så jag är starkare här och överkompenserar för den här, ni fattar. Aj, jag känner mig så gammal. Men nu ska vi göra en liten lördagsfrukost. Så häng med på en ny och härlig Kalsi-vlogg. Jag provade även det här overnight mask som Tanrevel har släppt. Det kanske är lite fläckigt. Jag blir ju väldigt ofta fläckig runt och så jag måste vara väldigt noggrann när jag tar på, vilket jag inte var igår. Men jag tycker om att man fick färg. Jag var så blek igår så att jag kände så här, lever jag ens? Vi fick hem ett otroligt bud från OLV. Alltså jag tror att det här var typ vad Todds nya jumpa på sig. Älskar ju cheese balls och ostbågar. Alltså jag läste ju någonstans att barn äter mer socker till frukost än vad de ska äta på en hel dag. Och då känner jag mig så träffad för att barnen äter sån här Arla Yogi yoghurt. Så nu har jag ju tagit vatten över huvudet och gör alltså då 3 olika smoothies. För att Ted vill ha en, Till vill ha en och Todd vill ha en. Wow! Men nu hittade jag den här. Och den ska vara bra. Så den gör vi smoothie. Jag börjar dagen med en grön juice som jag preppar i början på veckan. Och så räcker den typ. Jag dricker typ 4 gånger i veckan. Hörrni, så jag har Ted typ somnat. Todd är iväg på karaten. Och jag ska göra mig Tintin redo för balletten. Alltså jag har ju köpt så gulligt så vi ska matcha. Alltså, töntigaste mamman går till mig. Men, you gotta love it. Nu har vi gjort oss i ordning för balletten. Snart kommer Todd hem och då ska vi dra. Men, alltså det är en grej jag inte riktigt kan släppa. Jag vet att jag pratade om det i fredagsvibe förra veckan. Och det är ju, alltså, den här grejen om min bild där, alltså jag typ, man såg revbenen här. Ja, jag vet inte hur jag gjorde, jag försöker liksom efterlikna. Men som då bloggbevakningen la ut ett inlägg på. Och jag är så här, fine. Alltså vet du vad, inlägget störde mig inte överhuvudtaget. Det kommer från en god plats. Hon vill ju ändå slå bort det här smalhetstrenden. Så det rörde mig inte så mycket i ryggen, hennes inlägg. Sen samtidigt som jag känner att så här, jag har ett ansvar. Jag ska tänka på mer när jag lägger ut bilder. Att liksom se mer. Vilket jag inte gjorde när jag la ut den här bilden. Sen kom deras podd. Där de pratar om mig på ett, alltså så sjukt vidrigt sätt. Och jag är så glad att jag är så stark i mig själv. För att hade jag inte varit det så tror jag faktiskt att jag hade mått väldigt, väldigt dåligt. Jag blev ledsen och jag grät. Jag kan börja gråta nu, men det är nog också bara för att jag tycker att det är så sjukt hur 3 vuxna kvinnor kan sitta och klanka ner på vad jag liksom sänder ut till mina följare. Men de ser inte problemet i vad de sänder ut till deras följare. Vilket är att man får tycka och säga så vidriga saker om andra människor. Alltså de pratar om att de tycker synd om mina barn som får krama ett benrangel. Och jag kan känna mest att jag hoppas att mina barn aldrig tror eller kommer tycka att det är okej att ha såna fördomar de har om mig, om någon människa. Alltså det är det sjukaste. Och också så här, de sitter och säger i deras podd att de vet med säkerhet att jag tar Ozempic. Vilket jag är så här, jag kan testa. Alltså jag vet inte hur man visar det, men ta ett blodprov, ta ett kissprov. Jag tar inte Ozempic. Alltså jag är så ledsen att göra er besvikna, men jag gör inte det. Och att sitta och säga i deras podd att bidra med en sån falsk information som de inte har någon aning om. De känner inte mig, de känner inte Buster. Det stör mig på ett sätt. Alltså så tycker jag synd om dem att de har så här mycket ilska inom sig gentemot människor. Och att de tycker att det är okej att klanka ner på människor på det här sättet. För att alltså, nej men jag blev helt ärligt chockad. Alltså det här var så mycket mean girl
vibes. Så att jag kände mest att så här, hur mår ni? Alltså mår ni bra? Men det kan de inte göra, helt ärligt. Alltså det går ju inte. Men så jag ville bara ha ut det. Jag kände mest bara att så här, är det här okej? Alltså så här, förlåt, men det var så vidrigt. Och jag kände mest att så här, sitta och hitta på saker i deras podd. Folk tror på er. Ni ska inte vara lite källkritiska då. Alltså ni ska inte ta reda på fakta innan ni kommer med saker och ting. Nu har jag att det är kaos där borta så jag ska gå dit. Släppa av det här. Och också mina stora meloner. Alltså det pratade jag ju om i förra vloggen. Men alltså jag blev såhär, jag bara förlåt, har ni sett mina tuttar? Alltså det är inga meloner. Jag gjorde dem precis som de var innan jag fick barn. Och jag säger inte att man får tycka vad man vill. Alltså man får tycka vad man vill. Man får tycka att jag är för smal, vad som helst. Men liksom, behöver inte säga det på ett så vidrigt sätt. Ja, that was it. Nu ska vi på billett. Och sen ska vi åka och köpa massa godis. Här lilla sjuklingen, jättehög feber. Vill inte dricka eller äta något. Mamma, Du älskar ju att rita. Har du skrivit det där helt själv? Tintin, Ted och Todd. Todd, Tintin, Ted. Kan mamma också få en? Hur skriver min mamma då? Det vet du tror jag. M-A-M-M-A. Aha. Vad står det där då? Här. Ja, där står det mamma. Där nere. Det där gjorde du på förskolan va? Och nu hörni. Jag vet inte. Nej alltså gud, den här tjejen hon lyssnar inte på mig för 5 öre idag. Inte okej Tintin. Ja det är... Imorgon lovar jag att jag ska snällare. Gör du det? Tummis? Här bor Loe. Din pojkvän? Vem ska du gifta dig med när du blir stor? Loe. Vem tycker du mamma ska gifta sig med? Vet du, jag ska inte gifta mig med någon. Ska du inte? Jag är ju de barn. Ah, jag fattar. Men mamma är inte heller gift. Man ska inte giftas. Man kan om man vill. Men vill inte ni? Jo, mamma vill. Men pappa? Ja, jag väntar på pappa och ser ifall han vill. Det är fint att gifta sig. Jag tänker att vilken fin klänning du kommer få ha när mamma och pappa gifter sig. Jag kommer ha en rosa. Ja, kommer du ha det? Och klättskor. Ja, en jättestor rosa klänning. Ja, den med rosetten. Nej, vi gör istället en ny. Ja, som har släp. Ja. Men jag får släpa den. Ja. Och så får du vara blomflicka, vet du vad man gör då? Då går man med blommor och så kastar man ut dem innan mamma och pappa ska gå in i kyrkan. Och nu får vi aldrig gå in. Hörrni, har vi dansat ballett. Och vi är redo att åka hem. Hörru kakmonstret. Var det kul idag? Hur mycket älskar du balletten? Så mycket. Nu vill ju barn inte åka och köpa lördagsgodis så att vi gick till parken istället. Du gungar. Och killen leker med Todds radiostyrda bil. Och snart ska vi ge oss hem och göra Todd redo. På med kostymen. Nu är vi hemma efter parken och alltså jag är så ledsen att jag slarvade med tan reveal grejen. För att alltså det är så bra färg. Alltså den är så bra. Men jag smorde in på torr hud. Jag trodde typ inte att det skulle bli så mycket färg heller. Så jag måste sminka av mig och pila lite tror jag. För att grunden är så bra. Men jag ser ju att jag är superfläckig. Och så kommer jag ge den ett nytt försök. Så ja, det är min plan nu. Och göra sen den lilla Toddan dejt redo. Och nu ska jag ta på tan reveal skrubb. Den ska sitta typ 5-10 minuter. Jag tror liksom att den kommer vara bra efter det till och med. Blir man lätt fläckig av brunt och sol
så ska ni ta tips från mig. Och det är att egentligen så brukar jag, alltså för jag dreglar så mycket och håller på när jag sover. Så att jag brukar liksom egentligen ta på sådana grejer man ska ha över natten, brukar jag på dagen. Men, och så säger ju alla att egentligen man inte ska smörja in sig innan man tar brud och sol. Men jag gör alltid det. Och mest på de här, alltså så här, där det kan fastna. Nu låter vi den här sitta på. Och så hoppas vi att det är under. 15 minuter senare, nu ska vi se. Ja, men det här hörni. Det här kan vi jobba med. Det kanske också bara var det som krävdes i morse. Jag kom på att jag kanske glömde skölja av den. För det stod att man skulle göra. Alltså det ser ju redan mycket, mycket bättre ut. Så att, alltså jag tror verkligen bara att om jag tar på den på ett bra sätt så kommer det bli bra. Följer mig på Snap såg jag att jag beställde hem jättegulliga kostymer till Todd och Ted. Från ett märke som heter Bardot. Och den ska han ha ikväll. Med en vit skjorta. Ja, du ska få sova med pappa. Och så ska vi åka strax. Nu väntar vi bara på att Alicia ska komma och... Nej, vi väntar på att Todd ska börja klä på sig. För att han är inte riktigt redo än. Du har den. Så ser man väl inte ut när man ska på dejt. Vad säger man då? Hörru? Cooling. De som ska på dejt. Vad har du med Alicia? Jag har med brev. Är mamman redo? Barnen är redo. Yeah. Ja, men bra. Vi har tagit oss på stan och vi är här omkring och strosar och de har så kul. De är så jävla söta. Ni är så otroligt söta. Vi är inte alls söta, vi är rock'n'roll. Ni är rock'n'roll. Vi letar efter rock'n'roll-saker nu. För Todd ska köpa en försenad födelsedagspresent till Alicia. Och hon vill ha något som är rock'n'roll. Så nu ska vi se om vi hittar det. Alicia har hittat något, det var inte så mycket rock'n'roll. Men... Rosa. Du har valt middagsställe, vad blir det? Stråf. Nu har vi kommit till Stråf och vi sitter och väntar in maten och Lovis kommer och säger hej. Och Todd är hungrig. Jättehungrig. Lovis joinade dejten. Så att jag också haft lite mysigt. De här två har pratat non-stop. Så saker är helt. Nej men det är faktiskt, alltså det är helt sjukt. Alltså de ska starta rockband, de ska byta nummer på mobil. Det var mer än vad jag visste vill jag säga. De bara pratar om vad det ska heta. Jag bara, kan det inte bara heta Todd och Alicia? Nej, något coolt, typ rock'n'roll. Fan vad gulliga. Nu ska vi och bowla. Ska du med? Nej, jag ska. Vad ska vi göra nu? Ja. Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Nu har vi kört bowling och det var så kul. Jag förlorade och jag gjorde mitt absolut bästa. Men det gick inte. Nej. Vad var det ni sa? Var det bästa? Bowlingen och dejten i hela världen. Får jag fråga er, hur har den här dejten varit? Hur har det varit idag? Bra. Jättekul. Är vi trötta nu? Vill vi åka hem och lägga oss? Nej, vi är trötta. Jag har i alla fall haft en 10-poängskväll hörni.
Gud vad mysigt vi har haft det. Nu har vi kommit hem. Vi har nattat barn. Ted ligger med hög feber på Buster och hon tycker så synd om honom. Nu ska jag äta lite av resten av Tintin och Busters middag. Då ska vi kolla på en film tror jag. Sen tack och godnatt. Så varför ser det ut som jag har varit på efterfest? Jag och Buster har precis stått där nere nu och bråkat då. För att vi skulle ta på en blöja på Ted när han sov. Och så råkar jag ha mina händer så att min nagel åker in i ett sår i hans hand. Och jag säger direkt, inte jag. Och han var så här, fast det var du liksom. Och han bara, varför ska du alltid skylla ifrån dig? Och då började vi gräva i det. Och då sa jag det att jag reagerar nog så här för att jag alltid blir beskylld. Att så här, är hans mössa borta eller liksom är en laddare borta, då är det alltid mitt fel. Och värt att få lägga 30 minuter sömn på den här diskussionen. Riktigt jävla värt alltså. Och vet du vad? Det kommer ske en stor förändring på måndag. Så jag undrar om vi ska göra så att jag tror jag tar en paus imorgon. Vi ses på måndag. Så att ni hänger med mig till min nya stora förändring. Och gud, jag är så nervös inför den här grejen jag ska göra också. Jag vet inte om det är rätt beslut. God morgon måndag. Det var en stressig morgon. Jag ska ju vara hos frissan för 10 minuter sedan. Men jag har skyndat med allting. Ted var vaken hela natten. Ish. Så att jag somnade om och tog en lite sovmorgon. Och det var ju mindre bra. Och varför jag är så ful i håret är ju nu för att nu ska det ske en förvandling. Det kommer nog bli toppen det här. Jag är så nervös. Samtidigt så känns det så rätt. För att ni vet ju att jag har varit inne på att jag vill vara hälsosam mot håret. Jag vill inte slinga, jag vill inte göra någonting. Så att nu kommer ju min naturliga hårfärg fram. Och jag har ju varit blond innan. Men jag är väldigt mörk i hårbotten. Och nu orkar inte med den här utväxten. Så att nu ska vi råda bot på den. Så att ja. Jag ska väl typ bli brunett. Alltså hur kul? Nu sitter jag då och klart mitt smink medan jag väntar på min kaffe. Ska jag alltså bli så mörk som jag är här. Fast det vet, ska du verkligen det? Du tycker inte det? Men alltså vet du hur mörk du är i botten? Men ser du, alltså du är ju skitmörk. Så nu är jag så nervös hörni. oh my god, det är så snyggt. Det är jättefint. Det är så fint. I love this. Det är så fint. Wow. Nej, men det är jättebra. Alltså jag trodde verkligen att det skulle kännas mer ovant. Men det känns typ bara som att det alltid ska se typ så här. Ja. Titta hit. Nej, alltså det är jättefint. Nu hörni är jag brunett. Jag verkar inte få till någon fokus på min kamera. Alltså det är nog fel på den. Men alltså det känns otroligt. Alltså nu vill jag bara bli brun. Så har jag löst det mesta av mina problem. Nu ska vi till älskade bröd och salt. För det är alltså, det finns inget trevligare ställe att sätta sig för lunch. För du bestämmer din egna sallad. Du kan ta allt det göttiga. Och det var otroligt att sitta och jobba där. Så att nu ska vi dit, sen ska jag möta upp Buster och podda. Well, miss, I guess I'll be on my way now. Mycket jalapeno, det är det bästa. Kyckling, parmesan. Alltså jag har inte gjort den själv så jag vet inte vad som är i. Men ja, det var det en gång. Rödlök, pesto. Green garlic. Green garlic och caesar. Avokado. Grönkål. Soltorkade tomater. Såsad potatis. Quinoa. Ja. Alltså receptet för en otrolig sallad.
Vi har poddat, gud det är så ovant att se mig i det här håret. Ni två myser på hans favoritperson i hela världen. Jag tycker så synd om honom för det kändes verkligen som att han var så kry i morse. Eller igår. Och sen så har han då bara blivit sämre. Jag förlåt att jag bara kollar på mig själv, men jag har så svårt att se att det ens är jag. Buster tyckte typ inte ens att jag blev så mörk. Men jag tycker att jag blev jättemörk. Nu ska vi hämta de små trollungarna. Och sen har Buster lagat en ragu igår kväll. Som vi ska smaska på. Jag tog en paus, vi nattade barn. Och det tog en jävla tid. Och sen har vi faktiskt haft möte med en arkitekt om att göra om allt det här. Så pepp. Så nu ska vi skicka liksom inspo, hur det ser ut nu, alla ritningar och allt. Och nu ska jag göra en kopp te till mig och Burrebus. Kolla vad fint jag har gjort det här. Jag tog bort alla köksapparater. Sen ska vi kolla på en ny serie som handlar om Stenbeck och Kinnevik. Vi kollade på 2 avsnitt igår. Så jävla bra, alltså helt otroligt bra. Jag tror jag skulle få lite brunta sol så att jag känner mig lite glowy imorgon. Så att imorgon ska jag faktiskt bara jobba hemma. Sen ska jag jobba på träningsevent som just håller. Och sen så ska jag till min terapeut. Så nu sätter vi igång den här. Och jag har ju liksom fått bort all Tanrevel overnight mask. Men nu vågar jag inte ta på den så här alltså för vi ska ju gå och lägga oss snart. Så jag kommer köra min gamla vanliga teknik. Och det är många som frågar efter den också. Så jag tänker att jag kan få se. Jag har ju typ visat den 68 gånger förut. Men alltid leda skinfood. Jag har Tanrevel Golden Brown Tanning Mousse. Så äter jag en sån här SpongeBob. Och sen duttar jag bara så här. And then tekoppar som jag har gjort på We Are Shermix. Det gulliga små meddelanden. Alltså fan att jag är så ful och dålig på att rita. Vi har också fått hem faktiskt en gammal skolkompis typ skulle man kunna säga. Som hon och hennes kille har startat matcha. Och alltså jag litar verkligen till dem till blindo. För att jag tror this is the shit. Med det sagt ska jag njuta av den här kippen av te. Vi ses nästa vecka igen. Då får ni nog hänga med på en liten fyllevlogg. Kanske. Jag tror faktiskt det. Puss och kram.